för särskild debatt om förnedringsrånen. På begäran av Moderaternas riksdagsgrupp anordnas en särskild debatt om förnedringsrånen. Och debattreglerna är: en företrädare för varje parti har rätt att delta i debatten. Ett statsråd deltar i debatten. Socialdemokraterna företräds av justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Företrädare för det parti som har begärt debatten inleder med ett anförande på längst en minut. Därefter följer två omgångar med anförande för alla talare och ett avslutningsanförande av statsrådet på längst en minut. Statsrådet inleder den första omgången med ett anförande på längst 4 minuter. Därefter följer anföranden i partistorleksordning. Dessa anföranden får vara längst 3 minuter för företrädare för ett oppositionsparti och 2 minuter för företrädare för ett regeringsparti. Statsrådet inleder den andra omgången med ett anförande på längst 3 minuter. Därefter följer anföranden från övriga partiföreträdare i partistorleksordning. Dessa anföranden får vara längst 2 minuter för samtliga partiföreträdare. I den andra omgången råder fri replikrätt för de som deltar i debatten. Replikerna tas i partistorleksordning. Varje partiföreträdare kan begära högst 4 replikdueller med 2 inlägg per person i varje duell. Inläggen får vara längst 30 sekunder. I replikduellerna med anledning av statsrådens anföranden får det första inlägget dock vara längst 1 minut. Anförandena hålls i talarstolen på podiet och replikerna tas i talarstolen framför podiet. Och vi startar debatten med Johan Forssell, Moderaterna, för första inlägg. Fru talman, tack så mycket för ordet. Jag tror att många i den här kammaren, de som är här idag, men också de som kanske följer den här debatten på tv just nu, egentligen har tankarna på annat håll. Alla som drabbas av coronakrisen, alla som kanske har anhöriga som är sjuka, alla hjältar i hälso- och sjukvården, i omsorgen, som just nu gör otroliga insatser för att få det här att fungera. Stora delar av samhället har ju på goda grunder stannat upp för att just begränsa smittspridningen. Men det är klart att ett av de områden som inte har upphört trots krisen, det är ju brottsligheten, kriminaliteten. Och just ungdomsrånen är ju en fråga som sätter oerhört djupa spår hos många människor. Vi begärde den här debatten för flera veckor sedan. Jag tycker att det är motiverat att ha den idag. Jag hoppas att det ska bli ett tillfälle för partierna att föra fram förslag om hur vi ska få bukt med de här vedervärdiga ungdomsrånen. Tack. Tack. Och då går ordet till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. De ungdomsrån som uppmärksammades för någon månad sedan är naturligtvis vedervärdiga brott. Om vi anser att brott av den här typen ska samhället så mycket strängt på. Det finns ingen anledning att lägga fingrarna emellan på något sätt när det gäller kampen emot dem. Brottsoffer måste kunna känna att de har hela samhället i ryggen och att detta är ett brott som vi ser mycket allvarligt på. De ska naturligtvis ha upprättelse, de ska ha skadestånd, men det viktigaste tror jag för de allra flesta brottsoffer är att se att brottet kan klaras upp, att deras plågoanda döms så att de får en ordentlig påföljd. Och när det gäller gärningsmännen så rör det sig av allt att döma om en mycket begränsad grupp, men icke desto mindre så kan ett rån mycket väl vara ett tecken på att man är på väg in i en ganska djup kriminell karriär. Och den måste avbrytas genom snabba och kraftfulla åtgärder från samhällets sida. På många sätt så har vi bättre förutsättningar än på länge att göra just det. Den stora expansionen av poliskåren som vi inledde under förra mandatperioden börjar nu ge resultat. Vi tredubblade polisutbildningen och startade nya utbildningar i Borås och Malmö. Vi vidtog åtgärder för att få fler poliser att stanna i yrket och för att återrekrytera de poliser som har slutat. Nu har vi fler polisanställda än någonsin tidigare i Sverige. Och för varje halvår som nu går så kommer vi att se en ökning av den polisiära förmågan när en flod av nya unga poliser nu går ut från våra högskolor.
Det är bra, men för att komma till rätta just med rånen så måste vi också skärpa de påföljderna som är aktuella för det brottet. Därför kommer vi att ta bort straffreduktionen för ungdomar när det gäller rån. Inom kort så kommer vi att remittera ett lagförslag som innebär att straffreduktionen för unga när det gäller brott som ger minst ett års fängelse tas bort. Och det innefattar då också rån. Straffreduktionen är idag 50% för en 18-åring, 33% för en 19-åring och 25% för en 20-åring. Och det innebär då att när straffreduktionen för unga tas bort så innebär det i praktiken att vi fördubblar straffet för en 18-årig rånare. Men inte bara det. Vi kommer också att se över häktningsmöjligheterna för de brott som gängkriminella begår. Den straffskärpning som vi gjorde 2018 när det gäller grovt vapenbrott har ju visat sig vara mycket framgångsrik. Och den som går ut med ett illegalt vapen idag riskerar att inte komma hem igen på minst 2 år eftersom man numera häktas i väntan på rättegång. Och det har då lett till en kraftig ökning av antalet häktade. Den som tidigare sprang runt med vapen på stan sitter nu inlåst i stor utsträckning. Det här vill vi då gå vidare med och vi säger i regeringens 34-punktsprogram mot gängkriminalitet att möjligheten att häkta ska öppnas upp för fler brott och vi anger specifikt i 34-punktsprogrammet grov misshandel, grov utpressning och också rån. Slutligen så vill jag säga att ibland i den här debatten så har det påståtts att hatbrottslagstiftningen, för det har funnits ju förnedringsinslag i de här, när det gäller de här rånen, det har påståtts att hatbrottslagstiftningen inte kan användas när det gäller hatbrott mot svenskar. Det är fel. Och jag vill bara förekomma den diskussionen här. Det framgår av både förarbeten och utskottsbetänkandet att hatbrottslagstiftningen är neutral i det avseendet. Det är visserligen så att 97% av alla anmälningar om hatbrott handlar om när någon minoritet, till exempel invandrare, angrips. Men också i de fall när någon svensk angrips just för att han eller hon är svensk så kan hatbrottslagstiftningen användas. Så är det och alla påståenden om motsatsen som jag vet förekommer i debatten är felaktiga. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och nästa talare är Johan Forsell, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, tack så mycket för ordet. Det här gäller ju den typ av ungdomsrån ibland med förnedringsinslag som ju tyvärr får man säga har ökat kraftfullt de senaste åren. Det är faktiskt så att sedan 2014 så har ungdomsrånen ökat med 125% till totalt 2500 rån bara i fjol. Vi ser ju också hur den här typen av brottslighet kryper allt längre ned i åldrarna. Förut så handlade det om 15-16-åringar. Idag är det inte ovanligt tyvärr att 10-12-åringar begår väldigt allvarliga brott. Och risken är ju överhängande skulle jag säga. Att om vi inte hanterar den här nya typen av situation som vi har idag så kommer vi att behöva skjuta de här problemen framför oss. Därför att de personer som rånar andra idag, det är sannolikt samma personer som kommer att skjuta och spränga på våra gator imorgon. På senare tid har vi också nåtts av rent förfärliga berättelser om hur det inte så att säga inom citationstecken räcker med att råna utan där man också förnedrar brottsoffren. Jag har själv talat med poliser som till och med säger att idag är det inte just rånet i sig som är den drivande faktorn utan det är själva förnedringen som driver på som ett bisarrt sätt att kunna skaffa sig status i de här kriminella miljöerna. Jag ska inte gå in på alla saker som har hänt för jag tror att vi alla har tagit del av dem och jag tror att vi alla har förfärats av det. Jag konstaterar också att rikspolischefen Anders Thornberg nyligen sa att vi har sett en explosionsartad utveckling när det gäller ungdomsrånen och han pekade specifikt på problemet med att en icke straffmyndig person kan råna ena dagen och ändå vara tillbaka ute på gatorna dagen efter eller till och med samma kväll där vederbörande kan fortsätta att råna, utpressa och hota sina offer. Och det är inte bara rånet i sig, att få någonting stulet som är problemet här. Utan det här handlar ju om barn, det handlar om ungdomar. Vars konsekvenser av rånet tyvärr många gånger sitter i under väldigt många år. Ja, kanske till och med under hela livet. Det finns såklart en väldigt massa olika saker som måste göras för att hantera det här. Skärpta straff, det är bra.
Jag tror att socialtjänsten måste få ett mycket tydligare uppdrag att prioritera det förebyggande arbetet i socialtjänstlagen. Vi behöver ta bort den typ av sekretesshinder som idag tyvärr aktivt förhindrar polis och socialtjänst från att ha ett fungerande samarbete mellan sig. Vi har från Moderaternas sida föreslagit vad vi kallar för ett nationellt no-entry-program. Alltså inte bara ett exit-program utan ett nationellt program för att förhindra att de här 10-12-åringarna växer upp och blir förhärdade brottslingar. Vi måste begränsa möjligheterna till lagom vård av unga i det egna hemmet, en form som inte fungerar. Och mycket annat som jag återkommer till i mitt nästa anförande. Tack. Tack så mycket. Och nästa anförande hålls av Adam Marttinen, Sverigedemokraterna. Fru talman, vi är här för att debattera förnedringsrånen som har varit uppe på tapeten innan coronakrisen drabbade Sverige väldigt hårt. Och jag tycker att trots läget i vårt land ändå är viktigt att vi kan hålla debatter av det här slaget, för att trots att vi har det här nationella krisläget i vårt land så upphör inte kriminaliteten ute i vårt land. Ungdomar slutar tyvärr inte att rånas. Och den här debatten skulle vi vilja kalla för en debatt om det svenskfientliga våldet. För det är väl det någonstans som har uttryckts i de här nyhetsrapporteringarna som renderar ett nyhetsvärde. Det är just förnedringen i sig och just inslaget av det svenskfientliga förnedringsinnehållet som renderar nyheter i det här sammanhanget. Rån har ju alltid förekommit och det har gått vågor upp och ner av rån beroende på exempelvis om man har fått mobiler vid ett visst tillfälle, när jackor trendar och så vidare. Och lite beroende på olika faktorer. Men i det här sammanhanget så har vi just studerat och fått ta del av väldigt intensiva nyhetsrapporteringar av inslag av just svenskfientligt våld i samband med de här rånen. Och därför så tycker jag det är bra att justitieministern adresserar det i sitt inledningsanförande om att det finns en statistik som man själv påtalar. 97% av de här förnedringsrånen, eller av de brott som det finns fällande domar när det gäller hatbrott, gäller just när svenskar utsätter minoriteter eller folk med annan etnisk bakgrund för hatbrott. Men det finns uppenbart ett problem här. Och det är att när vi ser så tydliga fall, upprepade fall, vi har fått studera det här under väldigt många år, där personer med annan etnisk bakgrund än svensk utsätter svenska brottsoffer för hatbrott, så leder det väldigt sällan till att åklagare väcker åtal för just det hatbrottet, utan väcker endast åtal för just rånet eller de andra brotten i sammanhanget. Och det här är ju såklart ett stort problem. Och det är därför vi vill lyfta upp den här debatten till att handla just om det svenskfientliga våldet, för det här skaver i debatten. Det här skaver i upprättelsen för brottsoffren. Man värderar inte idag den kränkning som svenskar utsätts för när de blir utsatta för hatbrott. Och därför vill jag fråga justitieministern och regeringen, erkänner man att det finns ett påtagligt och ett växande problem med svenskfientligt våld i vårt land? Och kommer man göra någonting åt alla de fall där svenskar utsätts för förnedringsrån och kränks på grund av sin etniska tillhörighet, när åklagare så tydligt inte väcker åtal för just hatbrott mot de brotten? Här krävs det upprättelse för samtliga brottsoffer oavsett etnisk bakgrund. Tack så mycket. Och nästa talare är Johan Hedin, Centerpartiet. Fru talman, vi har under en tid haft en utveckling i Sverige när det gäller brottsligheten som är oroande. Kanske hade vi hunnit vänja oss vid att leva i ett av världens tryggaste länder. Kanske vi inte trodde att utvecklingen kunde vända ner efter årtionden av ökad trygghet. Kanske lät vi de dagsaktuella politiska frågorna ställas framför en långsiktig och framåtsyftande rättspolitik som bygger hela rättskedjan stark. Icke desto mindre finns det delmängder av kriminaliteten i Sverige som går åt fel håll, och den utvecklingen måste vändas. Allt är inte nattsvart. Vi ser hur polisen börjar få ordning på sin verksamhet efter en ganska stökig omorganisation, och vi ser förbättringar när det gäller exempelvis utredningsresultaten på många håll i landet. Men det hjälper föga för den som drabbas av brott.
Det skänker ingen tröst för den som på värsta sätt förnedras i sin utsatthet. Att som ung utsättas för ett allvarligt brott kan sätta djupa spår som man bär med sig för lång tid framåt. Det påverkar vår trygghet och hur vi ser på andra människor och riskerar att begränsa oss på ett sätt som sänker vår livskvalitet. För den som drabbas måste samhället, stat, kommun och civilsamhället finnas där och ge sitt oreserverade stöd. För den som begår brott mot andra ska samhällets reaktion vara glasklar. Dessa handlingar accepteras inte i något civiliserat samhälle. Om du själv inte är förmögen att avstå från att begå brott ska vi hjälpa dig att avstå. Och det ska ske med hjälp av en flora av åtgärder som just nu håller på att växa, där det senaste exemplet är ungdomsövervakning. Allt för att få en så effektiv åtgärd eller påföljd som möjligt ska kunna sättas in och knuffa tillbaka en ung människa till en icke-kriminell väg i livet. För att vända utvecklingen på de områden som går åt fel håll när det gäller otryggheten måste vi ha fokus på målet. Rättsvårdande myndigheter måste ha bästa möjliga förutsättningar att göra sitt jobb. För det krävs en bra rättspolitik. Jag tvingas konstatera, fru talman, att svensk rättspolitik brustit i kvalitet under en längre tid. Regeringen levererar visserligen en hel del lagstiftning på rättsområdet, men det är först efter att andra än regeringspartierna har satt politiskt tryck i frågorna. Jag har länge saknat en tydlig linje från regeringens sida vad man egentligen vill med rättspolitiken. Skipningen måste ses som ett system där varje del av rättskedjan ska spela sin roll så bra som möjligt. Varje otrygghetsproblem ska mötas med en väl avvägd åtgärd som vi genom forskning och beprövad erfarenhet på goda grunder kan anta löser problemet. För att det här ska kunna ske krävs ett ledarskap som är större och tydligare än vad det hittills har varit. Och i ledarskapet ligger också att fokusera på rätt saker. Dels handlar det om att hålla en långsiktig klok linje och bestämma oss för en strategi och låta våra myndigheter fullfölja den utan att hitta på nya riktningar varje gång media frågar. Dels handlar det också om att avstå från att använda människors aldrig så obefogade oro för otryggheten som ett politiskt slagträ för att driva andra agendor. Tack så mycket. Och nästa anförande går till Linda Westerlund Snecker, Vänsterpartiet. Fru talman, alla rån som sker är helt oacceptabla och en stor förnedring för brottsoffret. Det är inte okej att unga begår ett brott mot någon, men särskilt inte mot andra unga. Det måste få ett slut. Men det finns inget särskilt rån som är ett förnedringsrån. Alla rån är förnedrande för brottsoffret. Vi kan se vilka barn som det kommer gå illa för redan i förskoleklass. Vi vet vilka barn som har de största utmaningarna som kan hamna på snedden redan i tidig ålder. Trots det sätts inte samhällets resurser in med kraft när de verkligen kan göra skillnad. Istället låter regeringen samhällets ekonomiska klyftor växa trots att stora klyftor skapar mer kriminalitet. Det är i åldern 18-20 år som de absolut högsta nivåerna av lagföring sker. Den viktigaste lärdomen som finns angående kriminalitet är att det minskar i takt med att personer blir äldre. Redan 1999 konstaterade Brå att ungdomsrånen ökade kraftigt och det var unga pojkar i 15-17 år med utländsk härkomst som bodde i socialt utsatta områden som utförde rånen som skedde under dagtid och bytet var mobiltelefoner. Brå varnade för att de här rånen kan vara en grogrund för rasism. Det här är ingen aktuell debatt. Det här är ett problem som har funnits i över 20 år. Det är därför det förebyggande arbetet är nyckeln till att stoppa all brottslighet. Förebyggande arbete handlar om en trygg uppväxt. Om att veta att ens föräldrar inte riskerar att sparkas och hamna i fattigdom för att världen genomlider en pandemi. Att veta att hyran kan betalas och det finns frukost i kylskåpet. Och att det finns en socialtjänst om frukosten är slut. Att det där samtalet om att pappa slår mamma måste kunna erbjudas. Ekonomiska klyftor, det är ingen ursäkt för kriminalitet, men det är en förklaring. Och när brottet har begåtts så måste straffet finnas där och straffet måste vara anpassat till ungdomen för att få verklig effekt.
Om man vill att 15-åringar som rånar en polare ska bli yrkeskriminell, då ska ungdomen låsas in på ett långt straff på en anstalt tillsammans med andra vuxna. Små ekonomiska klyftor. En skola med resurser. Minskad normalisering av rasism. Straff anpassad efter ungdomar. Varsågod, så löser vi ungdomsrånen. Tack så mycket. Och nästa talare är Ingemar Kihlström, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, trots att vårt land är mycket påverkat i stor grad av corona är det en viktig debatt vi har här idag om rån mot barn och ungdomar. Rån, ordagrant, betyder att med våld eller hot om våld ta någon annans egendom. Men det finns en djupare och viktigare betydelse. Känslan av att inte vara fredad, att vara någon annans byte, att man när som helst kan bli inte bara bestulen utan även förnedrad. Den känslan sprider sig snabbt i ett samhälle, även till den som inte blivit utsatt. Det kan handla om föräldern som känner att de måste hämta sina barn från fotbollsträningen för att de ska komma hem säkert. Eller att barnet vars kompis inte vill följa med hem efter skolan för att slippa gå själv hem senare på kvällen. På bara några år har antalet rån mot unga offer mer än fördubblats. 2484 brott anmäldes 2019. Det är en alarmerande utveckling. Brotten sker över hela vårt land, både i stora städer men också på mindre orter. Vi har också sett hur rånen har tagit en förfärlig inriktning jämfört med hur det var bara för några år sedan. Det verkar som det finns ett annat syfte än att bara tillgodose sig värdeskaker. Man vill också förnedra och misshandla den som man stjäl ifrån. Man vill visa makt och utsätta sitt offer för våld med förnedrande inslag. Brottsligheten måste bekämpas och förebyggas. När det kommer till det senare utgör familjen en ovärderlig resurs. Familjens roll i att fostra och leda de unga kan inte nog betonas. Goda normer och värderingar kan överföras mellan generationer och därför behöver föräldraansvaret stärkas. Fru talman, att förebygga brott och tidigt upptäcka barn och unga som löper risk att hamna i brottslighet är av största vikt. Bland annat behövs ett antal åtgärder på det sociala området. Kristdemokraterna har föreslagit en miljardsatsning för sociala insatser mot brott. Socialtjänsten behöver förstärkas, men Kristdemokraterna vill också se en nationell krissocialjour som kan sättas in på extra utsatta platser. Skola, socialkontor, polis och fritid bör också samverka i en högre grad. Fru talman, men när man ändå väljer en brottslig väg, trots familjen och samhällets insatser, behöver samhället markera kraftfullt och tydligt visa att detta beteende inte är acceptabelt. Det är positivt att justitieministern klargjorde att straffrabatten för myndiga personer ska avskaffas. Men det behöver göras förändringar även för dem under 18 år. För en tid sedan visade medierapportering på ett rån med både misshandel och förnedring. Förövarna fick utifrån sin ålder ungdomsvård. Men om förövarna hade varit vuxna hade straffvärdet varit flera års fängelse. Detta är inte rimligt och innebär också att brottsoffret inte får den upprättelse som förväntas. Lagen behöver ändras så att förnedringsrån får ett högre straffvärde även för förövare under 18 år. Tack så mycket. Tack. Och nästa anförande går till Johan Persson, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Ingenting är så svårt som att bekämpa brottslighet långsiktigt och hållbart. Det är ju väldigt lätt att man hamnar i tunnelseende i de här debatterna där man ska gå antingen på en rent socialterapeutisk linje eller på den rent brutala linjen, det vill säga lås in dem och i värsta fall släng bort nyckeln. Ingenting av det där duger, men vi måste ju klara i den här kretsen i Sveriges riksdag att använda oss av båda ingångarna. Och för oss liberaler så är det ju helt uppenbart. Det är ingen som föds kriminell. Alla de ungdomar som begår brott just nu har gjort det här året eller förra året har ju växt upp och hamnat i situationer som gör att man väljer att gå i brottets bana eller att man
är så utsatt att man tillåts dras in i grova kriminella gäng. Och därför så pekar ju Liberalerna alltid på olika insatser för att förebygga först. Vi har ju någonting som vi kallar förortslyftet, där vi försöker driva på för tidigare och starkare insatser inom såväl förskola, språkförskolor, vanliga skolor. Vi vet ju att det är väldigt få unga som blir kriminella om de går ut skolan i allmänhet och dessutom gymnasiet i synnerhet med åtminstone godkända betyg. Då är ju framtiden för en ung människa ljus i Sverige. Vi pratar om integration och den integrationsskuld vi har i Sverige som naturligtvis vi måste kunna prata om är ett bidragande problem. Värderingar, bostadssituation, allt det här är viktigt med de breda sociala penseldragen för att motverka den, som jag brukar säga, mentala istid som de här unga människorna växer upp i totalt utan värderingar. Där värderingen snurrar som en kompass och man dras in till det ena eller det andra och man har idoler och förebilder från, ursäkta uttrycket, helvetet. Vi tror att vi parallellt med de breda sociala insatserna dock måste våga prata om tidigare och tydligare och lite tuffare insatser. Det handlar om allt från att vi inom socialtjänsten måste ha mer av ett rejält mellantvång. Vi måste vara mer beredda att utreda med bevistalan brott som verkligen har begåtts. Vi måste se över de här sekretessreglerna så att polisen kan agera mer effektivt. Vi behöver vara tydligare på så sätt att vi verkligen förändrar de här automatiska straffrabatterna i grunden. På samma sätt som Högsta domstolen tog bort automatiska tabeller för narkotika så har vi kvar automatiska tabeller för ungdomar att begå brott oavsett personlig bedömning. Det är ju så långt ifrån liberalismen man kan komma. Så tidigare och tydligare insatser, ungdomsövervakningen är väldigt bra när den kommer på plats, men också tuffare. Vi måste bara säga att när barn står mot barn så är det viktigt att man också i värsta fall kan faktiskt häkta, inte minst för att utreda brotten i botten. Tidigare, tydligare och tuffare. Tack för talman. Tack så mycket. Och nästa talare är Rasmus Ling, Miljöpartiet. Fru talman, upplevelser i barndomen kan sitta kvar hela livet. Känslan av rädsla och skam. Och att utsättas för brott är traumatiserande, precis som att utsättas för mobbing. Här är skolan helt central. I Sverige har vi skolplikt och alla som går i grundskolan är enligt lag tvungna att vara där. Rektorer, lärare och andra elever vet ofta i hög utsträckning vilka det är som begår brott, men också vilka som är i riskzonen för kriminalitet långt före de faktiskt fallit hit. I stor utsträckning så handlar det här om resurser. Dels att skolorna med de tuffaste utmaningarna samtidigt ska ha de bästa förutsättningarna. Regeringen har under lång tid gjort flera satsningar för större likvärdighet i skolan, bland annat genom samverkan för bästa skola och likvärdighetsbidraget. Dels handlar det om att skolan har en bra dialog med andra delar av samhället rörande de här barnen. Samverkan med polisen, socialtjänsten och civilsamhället är helt central. Och det är ett gemensamt ansvar att fånga de som faller. Alla barn är i det här sammanhanget allas barn. Fru talman, regeringen har gjort en historisk satsning på polisen. Det har gjorts straffhöjningar på massor av brott och vi har infört nya påföljder för unga lagöverträdare. Vi är på väg att ändra lagen om vård av unga och vi har tagit ett 34-punktsprogram mot gängkriminalitet. I det här sammanhanget, fru talman, så är det också centralt att lyfta socialtjänstens betydelse som inte kan överskattas. Och särskilt viktigt blir det i den här tiden som vi är inne nu med den annalkande krisen. Redan utsatta verksamheter kommer behöva lägga mer resurser på försörjningsstöd. Och vi har inte råd att inte ha en socialtjänst med resurser också för familjer med problem med missbruk. Tack så mycket. Och då går nästa anförande i omgång nummer 2 till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är ju allvarliga brott vi talar om.
Men när man gör det så är det också lätt att ibland ta det här till intäkt för att det finns någon slags allmän trend att ungdomsbrottsligheten ökar. Och då vill jag bara säga att det finns faktiskt inga sådana belägg för det. Det är snarare tvärtom om man ser hela bilden. Antalet ungdomar som lagförs för brott har minskat med över 30% på 10 år. Framförallt stöldbrott och skadegörelse som har minskat. Men också faktiskt misshandel. Antalet bekräftas då av uppgifter från sjukvården. Antalet ungdomar som behövt slutenvård till följd av att de har utsatts för våld har minskat med över 50% på de senaste 10 åren. Den där bilden tycker jag att man ändå trots allt måste ha med sig. Så att man inte bara rent slentrianmässigt säger att här ökar ungdomsbrottsligheten totalt sett för att just den här kategorin av brott ökar. Men den kategorin av brott ökar personrånen. Och då måste vi gå på de brotten. Och den skulle jag vilja säga trots allt begränsade grupp individer som begår just de här brotten. Och då måste man sätta in kraftfulla åtgärder mot dem. Jag har redogjort för den satsning vi gjort för polisen och vi förstärker polisen över hela linjen. Jag har redogjort för den borttagna ungdomsreduktionen som ju då innebär faktiskt att vi fördubblar straffet för en 18-årig rånare när vi tar bort den ungdomsreduktionen. Jag har redogjort för de ökade häktningsmöjligheterna som vi kommer att införa också just för rån. Johan Persson nämnde ungdomsövervakningen som vi också är på väg fram som kommer att bli en ny påföljd och som kommer att bli viktig. Vi i 34-punktsprogrammet, så när det gäller gruppen 15-17-åringar, där säger vi också att vi måste bli mycket tydligare på att satsa pengar också på LVU-omhändertagande. Så att vi kan göra ingripanden ganska i tidigare stadion bland de som håller på att hamna i allvarlig kriminalitet. Men, som många har pekat på, så måste vi utöver att bekämpa brotten så måste vi också bekämpa brottens orsaker. Och då handlar det om att göra kraftfulla insatser på skola och på socialtjänst, inte minst i de utsatta områdena. Och det är klart att när jag hör Johan Forsell prata om hur vi ska satsa på socialtjänsten, då får jag ju säga att det klingar ju falskt. Därför att det första Moderaterna gjorde när de fick chansen i den nya kammaren här 2018, när de fick chansen att trycka igenom en budget, vad gjorde de då? Jo, då tog de bort 400 miljoner kronor som vi hade satt av för att satsa just på skola och socialtjänst i de utsatta områdena. Det var det första Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna gjorde när de hade en chans att besluta om budget här. Nu kommer vi att få återupprätta de pengarna, återupprätta de satsningarna. Jag tror de är oerhört viktiga för att komma till rätta på lite längre sikt också med den här typen av problem. Men man kan inte i ena andetaget säga att man ska förebygga brott och satsa på socialtjänst och sen i nästa andetag, som Moderaterna har gjort, skära ner på just de punkterna. Tack för talman. Tack så mycket. Och på anförandet har Johan Forsell, Moderaterna, Adam Marttinen, Sverigedemokraterna, Linda Westerlund Snecker, Vänsterpartiet, Ingemar Kihlström, Kristdemokraterna och Johan Persson, Liberalerna, begärt replik. Och vi börjar med Johan Forsell. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Som så ofta för är crescendot i justitieministerns anföranden om Moderaterna. Och jag vill bara ha till protokollet att vad vi gjorde var ju att vi minskade de riktade bidragen men också ökade de generella. Någonting som också justitieministerns partikamrater ute i landet brukar välkomna. Åter till sakfrågan. Vi har ju problem här med personer som rånar och hotar andra minderåriga och som sen är tillbaka på gatorna väldigt kort tid därefter. Och det här har ju också polisen beskrivit så sent som häromdagen hur det här är ett stort problem. Vi har från Moderaternas sida sagt att här borde man förändra lagstiftningen så att alltså fler personer som är straffmyndiga faktiskt frihetsberövas och häktas i syfte att de inte ska kunna fortsätta råna, hota eller ställa till allmän djävulskap för andra barn och ungdomar. Och jag undrar helt enkelt hur justitieministern ser på Moderaternas förslag på det området. Tack så mycket. Migration- och justitieminister Morgan Johansson, varsågod. Ja, tack fru talman. Ja, det Moderaterna gjorde var ju just att skära ner på de riktade pengarna till de utsatta områdena. Sen vill ni gärna smeta över en del så att säga, till andra kommuner också. Men det hjälper ju inte mycket. Utan det ni gjorde som vanligt det är att ni tog bort de riktade pengarna till socialtjänst och skola i de utsatta områdena. Det måste Johan Forsell faktiskt förstå att det får han vara beredd att stå för i en debatt.
Han kan inte bara slentrianmässigt säga att jag är taskig mot honom för att jag tar upp det. Så fungerar det i en debatt. Man måste stå för sina förslag, man måste stå för sina beslut och för det man trycker igenom i den här kammaren. Så funkar det för alla politiker. När det sen gäller straffmyndighetsfrågan och ingripande insatser. Ja, jag står för att vi behöver göra mer av omhändertagande när det gäller LVU-sidan. Och jag tror att det är den vägen man ska gå. Jag vill inte ha in för många 15-åringar in i häktena tillsammans med kanske grovt kriminella. Tack där man så mycket. Finns. Det tror jag skulle lämna fel. Tack så mycket. Johan Forssell, Moderaterna, varsågod. Det som justitieministern inte berättar är ju att med Moderaternas budget så blir det ju mer pengar till kommunerna. Och med hans egen så blir det ju mindre. Det är ju så det faktiskt förhåller sig. Åter till sakfrågan. Minderåriga som ändå är straffmyndiga som hotar andra. Och vi har ju från Moderaternas sida sagt det att man skulle kunna inrätta särskilda ungdomshäkten med till exempel studiemöjligheter. I syfte att de här personerna inte ska kunna fortsätta råna och hota andra barn och ungdomar. Vore inte det någonting för regeringen att faktiskt överväga? Tack så mycket. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Till att börja med kan man konstatera att det finns nog ingen regering som skjuter till mer pengar just i kommunsektorn än vad den här regeringen har gjort och fortsätter att göra. Det ni gjorde det var att ni tog bort de riktade pengarna till de utsatta områdena. De brydde ni rent om, så att säga. Så är det. Nej, jag vill använda mig av den ordning vi har. LVU, lagen om vård av unga, där vi kan göra tvångsomhändertaganden. Men då ska det framförallt vara den institution som har möjlighet och som kan detta, nämligen Statens institutionsstyrelse, som ska svara för den vården. Det tror jag är en mycket, mycket bättre väg att gå. Tack. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa går till Adam Marttinen, Sverigedemokraterna. Fru talman, tre konkreta frågor med anledning av debatten om just förnedringsrån som knyter an till mitt tidigare anförande. Erkänner regeringen svenskfientlighet som ett påtagligt och växande problem? Tänker regeringen kartlägga omfattningen av det svenskfientliga våldet? Och slutligen, tänker regeringen vidta några åtgärder så att fler fall där svenskar utsätts för hatbrott också når en straffrättslig upprättelse? Tack så mycket. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack, fru talman. Precis som jag redogjorde för så kan den hatbrottslagstiftning som finns appliceras på båda fallen. Den är neutral, men jag vet att just Sverigedemokraterna har försökt få ut bilden om att det inte är så. Men så är det faktiskt. Men den stora delen, som jag sa, 97% av alla anmälningar som gäller just hat mot minoriteter, etniska minoriteter. 97% handlar alltså om att svenskar har angripit invandrare för att de är invandrare. Sen har du en grupp 3% där det är motsatsen. Av alla de här 97% så är det ju inte alla som går till åtal. Det är snarare tvärtom ett fåtal av de här som går till åtal. Därför att åklagaren måste kunna vara säker på att eller kunna ha en klar bild av att han ska kunna, det här ska kunna ledas till en fällande dom. Och det innebär att man kan inte dra några slutsatser av att det inte har gått några av de här 3% till åtal. Så som Adam Marttinen försöker framställa i debatten. Det kan man inte göra. Tack för talman. Tack så mycket. Adam Marttinen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, för mig så framstår det alldeles uppenbart att det finns väldigt många fall där svenskar utsätts för hatbrott, men väldigt få fall där just den kränkningen tas upp som ett underlag för åtal för hatbrott. Och om justitieministern inte har sett det här skavet som finns här, då blir jag väldigt bekymrad. Varför vill inte regeringen vidta åtgärder så att samtliga fall av hatbrott, oavsett om det är svenskar eller utlänningar, når en straffrättslig upprättelse som ger upprättelse för den kränkthet som man faktiskt utsätts för. Bara de här... Tack så mycket. Och då går ordet till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Ja, tack för talman. För mig så spelar det inte någon roll om man är svart eller vit. Om man begår brott så ska man buras in för det. Om man ska få en påföljd för det. Det gäller också hatbrotten. Och det är ju därför bland annat som vi har förstärkt polisens verksamhet just när det gäller hatbrott. Man har nu speciella avdelningar uppbyggda i de tre storstäderna och man har en kompetens över hela landet för detta. Och det spelar ingen roll om det begås med motiv att man är mot svenskar eller om man är mot invandrare. Det måste vara precis samma regler som gäller för alla. Det är mitt besked. Tack för talet. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa går till Linda Westerlund Snecker, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman.
Ungdomsrånen har ju funnits i över 20 år. Redan 1999 så varnade Brå för den här växande nya trenden och att det kan öka till, leda till ökad rasism i samhället. Och idag så ser vi att rasismen normaliseras, att riksdagen till exempel använder värdefull tid i coronaepidemin för att debattera brottslighet som inte kan straffas bort. Och därför undrar jag, fru talman, hur justitieministern ser på det faktum att vissa former av brottslighet används för att stärka olika partiers egna rasistiska agenda, för att skapa en större klyfta mellan svenskar och invandrare, att bygga ett vi och ett dom och att skylla vissa former av brottslighet som ett stort invandringsproblem. Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack, fru talman. Det är väl vad man i förhörssammanhang kallar för en ledande fråga. Men jag tänker inte bita på den i det avseendet, utan jag tänker egentligen bara säga det jag sa tidigare. Det vill säga, det viktiga det är för statens sida, det är att man har samma regler som gäller för alla. Det är väl samma lagstiftning som gäller för alla. Och om man angrips på grund av att man är svensk eller på grund av att man är invandrare, så måste man ha samma, så att säga, rätt att få upprättelse och att få och få rättvisa skipad, så att säga. Sen är det ju så att i den politiska debatten så vet vi ju det, att det finns ju partier som gärna vill driva just det här, den här frågan, just för att, så att säga, vidga och splittra. Men då får de göra det. För min egen del så är det viktigt att försöka se till att istället se till sånt som är gemensamt och sånt som håller samman samhället. Tack, fru talman. Tack så mycket. Linda Westerlund Snecker, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, jag tänker att det just är en politisk debatt som vi har i den här kammaren idag och att därför just frågan om normalisering av rasism är väldigt, väldigt viktig. Jag ska också vilja fråga justitieministern hur han ser på hatbrottslagstiftningen som är under attack just nu. Man försöker liksom förvanska själva essensen och meningen med hatbrottslagstiftningen. Och precis som justitieministern nämnde, redan 97% av fallen som sker är just majoritetssamhället som angriper minoritet. Tack så mycket. Minoritet. Och då går ordet till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Jag skulle vilja säga att hatbrottslagstiftningen är väldigt, väldigt viktig. Alltså, om man inte har den typen av lagstiftning kring till exempel hets mot folkgrupp och också straffskärpningsgrunden som vi har för hatbrott, då riskerar vi att släppa lös krafter som bara kommer att förstöra samhället. Det måste finnas någon slags grundläggande hållning ändå som vi håller oss till. Och jag är därför angelägen om att vi också kan upprätthålla den lagstiftningen. Det är därför vi gör de satsningar som vi gör på polisen, för bland annat när det gäller hatbrottsenheterna i polisen, för att se till att kunna upprätthålla detta. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa går till Ingemar Kihlström, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Justitieministern har ju redogjort för att regeringen avser att lägga fram ett förslag som innebär att straffrabatten tas bort eller förändras för 18-21-åringar när ett brott har straffvärde över ett år. Debatten och medierapporteringen visar ju att många grova brott begås också av ungdomar som är 15, 16 och 17 år. Och min fråga blir till justitieministern, vad avser regeringen att göra vad gäller den straffrabatt som gäller för dessa ungdomar? Borde inte den utveckling där vi ser att grov brottslighet sker även av 15, 16, 17-åringar innebära att man skulle göra en genomlysning av straffrabattsystemet även för dessa brottsförövare? Tack så mycket. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack, fru talman. För den gruppen ungdomar, 15-17-åringar, så tror jag att det är viktigt att ändå ha klart för sig att det är barn vi talar om. Och de måste man hantera i rättsväsendet på ett särskilt sätt. Det är väldigt, och med stor känslighet skulle jag vilja säga. Därför att det finns rätt stor risk att man, om man hanterar detta fel, att man snarare leder in den här gruppen ungdomar in i ökad kriminalitet. Därför så är mitt huvudspår det att använda oss av den LVU-lagstiftning som finns, alltså lagen om vård av unga, där vi i första hand naturligtvis ska gå in med öppna sociala insatser, men där vi också kan behöva göra tvångsåtgärder om det behövs, om man till exempel växer upp i en kriminell miljö. Och då måste man, så att säga, kunna göra den delen. Och då ska vi gå in med pengar till det för att kunna underlätta för kommunerna att göra omhändertaganden. Och vi måste också förstärka då statens institutionsstyrelse, som är den myndighet som har hand om den verksamheten. Och det tycker jag är den bästa vägen att gå faktiskt. De kan det här och för den åldersgruppen. Tack.
Tack så mycket. Och då går ordet till Ingemar Kihlström, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Och tack till ministern, även om svaret inte delas av mig. Man kan väl säga att medierapporteringen under veckan visar ju att införandet av tolkning av barnkonventionen gör också att unga förövare som grips av polis på bar gärning inte bibehålls häktade eller gripna så länge att ett förhör kan ske utifrån de riktlinjer som finns. Hur ser justitieministern på det faktum att förhör inte utförs i samband med brott? Tack så mycket. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack för talman. Jag har sett den debatten. Jag vet att det är en diskussion i rättsväsendet om just hur man ska tolka de riktlinjerna. Jag avhåller mig från att göra den tolkningen, utan det är en fråga för myndigheten att göra den tolkningen. Men för oss är det naturligtvis viktigt att man kan genomföra förhör, att man kan, så att säga, kan gå till botten kring vad som egentligen har hänt. Det är viktigt. Sen vill jag kanske också påpeka att vi också går in med en annan åtgärd, nämligen ungdomsövervakning, som blir ytterligare en påföljd just för den här åldersgruppen, 15-17-åringarna. Tack för talman. Tack så mycket. Då var det replikskiftet avslutat och nästa replik går till Johan Persson, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag återkommer till frågan om riksåklagarens riktlinjer. För det är klart, de byggs ju då på den lagstiftning vi har. De gör en sammanvägbedömning och man pratar om denna fantastiska barnkonvention. En konvention som är mycket, mycket viktig, men som en hel del har misstolkat. Jag har haft idag kontakt med UNICEF till exempel. De har stort intresse i barnkonventionen i Sverige och i hela världen. De säger inga problem som helst att man faktiskt både griper, anhåller och i vissa fall också häktar unga personer som begår mycket, mycket, mycket allvarlig brottslighet. Vilka lagstiftningsåtgärder tänker justitieministern vidta för att se till att fler personer kan faktiskt anhållas, men också i värsta fall häktas, för att kunna reda ut de här brotten så att man kan skydda brottsoffret och man kan föra den här unga personen till en rättegång istället för att personen släpps ut och begår samma rån dagen efter? Tack för det. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack. Ja, det här är ju en diskussion som har kommit upp de senaste dagarna. Jag vet att det finns en dialog just nu kring hur riksåklagarens riktlinjer ska tolkas och att det finns en diskussion kring om de har tolkats rätt på vissa håll, så att säga. Och jag vill inte i det här läget föregripa den diskussionen. Jag måste nog låta tiden där gå lite grann för att, så att vi ser hur det där utkristalliseras. Om det skulle behövas lagstiftningsförändringar för att klargöra detta, då får vi ta i det, så att säga. Då ska man ju veta att det är en ganska lång process som vi i så fall går in i. Det tar tid att stifta lag. I bästa fall så kan man klara ut det här utan, så att säga, några nya lagstiftningsärenden. Men i sak så delar jag ju uppfattningen att det måste ju finnas möjligheter för rättsväsendet att utreda vad som har hänt i botten, så att säga, och göra det i tidigt skede också. Så låt oss återkomma till den frågan när det har klarnat lite grann kring i den dialogen. Tack, fru talman. Tack så mycket, Johan Persson, Liberalernas slutreplik. Varsågod. Tack för talman, och jag välkomnar du till detta, för vi kräver en öppenhet, för vi kan inte säga dels att riksåklagaren bestämmer och vi ser ett utfall vi inte är nöjda med. Så det måste ske en förändring. Det finns inget annat alternativ. För vi pratar inte om den breda penseln här med unga personer. För där håller jag med justitieministern i inledningsanförandet. Brottsligheten där på bred front har ju minskat. Men det har blivit allt grövre för vissa personer som sugs in i dessa gäng och utnyttjas. De förstör sin egen framtid, de förstör andras framtid. Och de måste utredas. Och då krävs det både anhållande och det krävs också häktning. Tack så mycket. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, slutreplik. Varsågod. Ja, tack för att ta mig. Låt oss följa den diskussionen lite längre, så att säga, och se om vi behöver göra några åtgärder från vår sida. Det är vi inte alls främmande för i så fall. Och sen tycker jag också att vi tar fasta på det som Johan Persson sa sist. Det vill säga, det jag tror är att vi ser det är en polarisering, så att säga. Att det är en ganska begränsad grupp individer och ungdomar som begår de här vedervärdiga brotten, medan ungdomsbrottsligheten totalt sett har minskat de senaste 10 åren. De där två sanningarna, fakta kan faktiskt vara sanna samtidigt på en och samma gång, så att säga. Och den bilden bör man också se. Tack så mycket. Det var samtliga replikskiften avslutade och vi återgår till talarlistan. Nästa talare för anförande är Johan Forssell, Moderaterna. Varsågod.
Fru talman, tack så mycket för ordet. Det är alltså så att den fråga vi diskuterar här idag, det är ungdomsrånen, tyvärr också ibland med förnedringsinslag, och de här ungdomsrånen, de har ökat med 125% sedan 2014. Det är en oerhört kraftig ökning, en explosionsartad ökning, för att använda rikspolischefens ord. Och det är klart, hur man än vrider och vänder på det här, tycker jag det står klart att här har regeringen inte gjort tillräckligt. Det är svårt att beskriva mer än en fördubbling som att det skulle vara ett bra resultat eller att man inte hade kunnat göra mer saker, utan här finns det faktiskt ett politiskt ansvar. Och det är såklart alltid frestande för en regering att prata om vad andra partier har gjort och sådär, men jag vill också påminna om att 6 år, det är lång tid i politiken. Men låt oss nu blicka framåt. Jag tror att det finns många saker man kan göra här. Jag har redan beskrivit vårt förslag om särskilda ungdomshäkten för att helt enkelt frihetsberöva personer som är straffmyndiga så att de inte ska kunna fortsätta att råna och hota personer ute på gatorna. Lagen om vård av unga används ju idag allt för ofta som att man placerar personerna i det egna hemmet, trots att det är där det ofta finns stora problem. Det är, skulle jag säga, en form som helt enkelt inte fungerar. Det måste kraftigt begränsas för att resultaten helt enkelt är för dåliga. Och där kommer det bli nödvändigt att bygga ut SIS-platser, att göra fler omhändertaganden för att lyfta bort de här personerna från de kriminella miljöerna, bort från deras kriminella identitet och kunna påbörja ett nytt och bättre liv. Men för de allra mest grövst kriminella personerna så tror vi också att här bör man inrätta en ny enhet hos kriminalvården. Därför att det är där som expertisen och kunnandet för att hantera personer som har varit kriminella liksom halva sitt liv, som inte kan någonting annat, det är där den kompetensen finns. Det är inte så lätt hos många mindre kommuner att göra det. Det sammantaget, tillsammans med straffskärpningar, tror jag skulle kunna få ordning på ungdomsrånen igen. Tack så mycket för det. Då är nästa talare Adam Martinen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, när det kommer till att bekämpa ungdomsrånen och kriminalitet i unga åldrar så har Sverigedemokraterna alltid varit för att vidta tidigare och tydligare åtgärder. För vi tror att det är en normerande reflex från samhällets sida gentemot de här beteendena som saknas idag. Idag så har man väldigt stort fokus på att inte agera för mycket utan hellre då agera för lite och för sent. Och där har vi också sett en utveckling där kriminaliteten har krypit ner i åldrarna som en konsekvens. Men jag tycker inte att för den här debatten går att frånse att inte ett enda fall av de här uppmärksammade förnedringsrånen som faktiskt har föranlett den här debatten, som innehållit väldigt tydliga inslag av svensk fientlighet, så har åklagare valt att väcka åtal för hatbrott. Om man inte ser att det här är ett problem och om man inte är beredd att vidta några som helst åtgärder för att ens skaffa sig mer kunskap eller komma till rätta med den här problematiken, ja, då säger man rakt ut att det är helt okej med hatbrott i Sverige så länge brottsoffren är svenskar. Och här går det en väldigt tydlig linje mellan Sverigedemokraterna och den rödgröna regeringen. Vi står upp för samtliga brottsoffer och vi värderar samtliga brottsoffers kränkthet när vi utformar vår politik, där tydligare konsekvenser ska utdelas och straffmätning ska utgå från faktisk kränkthet oavsett vilken bakgrund man har. Det är en politik som jag tror skulle uppskattas bland alla de som utsätts för de här förnedringsrånen, så att man på riktigt känner att samhället faktiskt står på min sida och inte på förövarens sida. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Johan Hedin, Centerpartiet, för anförande. Varsågod. Fru talman, det sägs att i nöden prövas vännen, och kanske är det så att i krisen så prövas ledarskapet. I allt mörker som coronakrisen för med sig så finns det ändå små ljusglimtar som är viktiga att se. På det sätt vi tar ansvar för varandra och hjälper varandra efter bästa förmåga. Och kanske vi också ser hur vi stärker vårt ledarskap, vår samarbetsanda och hur vi jobbar tillsammans för att åstadkomma resultat här i riksdagen. Jag tjänstgjorde i finansutskottet här på debatten förmiddagen och tycker att det är en väldigt konstruktiv anda för att försöka lösa ut de oerhörda svårigheter som hela det svenska näringslivet kommer att utsättas för under den närmsta tiden. Förutom naturligtvis de
viktiga hälsoaspekterna. Och ledarskap, väldigt mycket handlar om ledarskap. Och frånvaron av ledarskap. Att utnyttja ett brottsoffers utsatthet, att exploatera den kränkning som brottsoffret utsatts för i syfte att skaffa sig billiga politiska poänger, är så långt ifrån ledarskap man kan komma. Att dela bilder och filmer på ett brottsoffer som förnedras är att utsätta brottsoffret för en ytterligare kränkning. Från sådant måste varje seriös opinionsbildare avstå, och för sådant måste varje seriös lagstiftare hålla sig för god. Fru talman, vi kan vända denna utveckling med ett långsiktigt ansvarstagande för att bygga rättsstaten starkare och öka våra rättsvårdande myndigheters brottsbekämpande förmåga. Bryter vi tillbaka även den typen av kriminalitet som vi debatterar idag. Med mer av samarbete, gedigen kunskap om både kriminalitetens orsaker och de metoder som fungerar bäst för att bekämpa den, och en blick höjd över en längre horisont, bygger vi landet tryggare och tryggare så att risken att utsättas för brott blir så liten den kan. För gammal och ung, för varje människa som bor i vårt avlånga land. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Linda Westerlund Snäcke, Vänsterpartiet, för anförande. Varsågod. Fru talman, den här debatten sker för att det finns en rasistisk kontext. Att vilja sätta likhetstecken mellan invandrare är lika med kriminell. Det handlar om att skapa ett riktigt starkt vi och dem. Om att ständigt pressa samhällsdebatten till att peka att det är några andra främlingar, invandrare, asylsökande som utför brottsligheten i Sverige. Och att dessa brott är något annat än den svenska brottsligheten. Det sker en extrem normalisering av rasismen i den svenska rättspolitiken. Det börjar med SD, det fortsätter med Moderaterna och KD. Det är små steg, som att anse att handhälsning är ett politiskt statement, att förbjuda slöjor i skolan, att låtsas att ungdomsrån är något nytt och kom samtidigt som asylinvandringen 2015. Ungdomsrån är inget nytt. Brå varnade för det här nya fenomenet redan för 20 år sedan. Att ständigt vinkla, vrida om och peka ut och samtidigt hävda att vi säger vad alla tänker. Det gör något med debatten och samhället. Alla rån är förnedrande och hemska för brottsoffret. Den här debatten om förnedringsrån som Moderaterna har begärt är för att SD begärde en debatt om svenskfientlighet, men talmannen sa nej. Där har du normaliseringen av en rasistisk kontext. SD får nej. Moderaterna tar över deras problemformulering med en marginell språkförändring. Det här är samma debatt, men med ett annat namn. Rasismen är ful och stundtals svår att ta på, men den finns överallt, även i denna kammare. Tack så mycket. Då går ordet till Ingemar Kihlström från Kristdemokraterna för anförande. Varsågod. Fru talman, som jag belyste i mitt första inlägg ser vi kristdemokrater att det behövs insatser på många områden för att bryta trenden med rån och förnedringsrån. Hela samhället med familjen som startpunkt behöver samverka för att motverka den trend som är negativ som vi ser just nu. Insatser som krävs är bland annat, som jag nämnde, att minimera straffrabatterna även för de under 18 år. Parallellt med det krävs att kriminalvården skapar lämpliga insatser för unga kriminella. En nationell krissocialjour behöver inrättas. Är socialtjänsten redan kraftigt belastad kan det bli en stor börda att ta hand om både offer och förövare. Då behövs nationell hjälp som sätts in där brott ökar. Det behövs ett ökat samarbete mellan skola, socialtjänst, polis och fritidsverksamhet som ger familjen stöd i ett tidigt skede. Och där underlättade sekretessregler innebär att personer som är på väg ut i antisocialt beteende fångas upp tidigare. Men också unga brottsoffer måste få betydligt bättre stöd.
inte minst med tanke på det brutaliserade våldet som finns i dessa rån. Det behöver finnas stöd för unga brottsoffer. Vi behöver hitta vägar för att bryta trenden med förnedringsbrott i vårt samhälle. Det behövs krafttag och insatser från föräldrar, samhälle och rättssystem mot unga förövare som begår rån och förnedringsbrott. Dagens system fungerar inte tillräckligt bra. De låsta platserna hos SIS är för få. Lagföring av unga är för långsam. Ungdomspåföljder är för tandlösa. Straffrabatterna för långtgående och det är svårt att frihetsberöva minderåriga även vid grov brottslighet. Vi är skyldiga brottsoffren att ta frågan på större allvar. Våra barn och ungdomar är vår framtid. Låt oss se till att deras uppväxt blir trygg utan oro för rån och misshandel med förnedringsinslag. Det är dags att vända trenden. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till Johan Persson, Liberalerna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det gäller ju att vi tar detta som ett alarm utan att bli överdrivet alarmistiska. När man pratar med poliser, man pratar med socialtjänsten, så ligger den absoluta frontlinjen. Lärare i skolan, kuratorer i skolan, skolsköterskor, så berättar de ju om miljöer för dessa unga barn som leder till att de begår alla möjliga brott som är förfärande. Det är ju en social och intellektuell misär av stora mått som ligger bakom detta. Vi har hört talas om bötning. Vi har haft manning och mängder av olika saker som nu har gått över till att ha klart förnedrande inslag där det skryts om, det filmas och de sociala medierna vrider om kniven för brottsoffren på ett sätt som man har svårt att ta till sig. Därför så menar vi liberaler att det krävs en bred palett av åtgärder där vi måste titta på allt från sekretessregler så att polisen vet varför de hämtar en unge på Farsta station varje vardagsnatt, hur det ser ut hemma. De där sekretessreglerna är helt obegripliga. Jag har sagt det tidigare i den här kammaren, det är väl bara dags och död streck över detta i stort sett. Vi vill gärna se att man jobbar mer med 24 eller 48 timmars garantier för att föräldrar snabbt ska kopplas in om någonting brott har hänt som inte är av det allvarliga slaget. Vi pekar till och från och gör det nu igen på att vi behöver reformera grunden i den svenska socialtjänstlagen, för den är skriven på 1970-talet. Det var ett helt annat samhälle med helt andra problem och vi måste göra om detta från början för att åtgärderna, så att säga, frivilliga samtal, ungdomsvård om man döms, ungdomstjänst eller för den delen ungdomsbevakning är inte tillräckliga. Vi måste komma in tidigare med mellantvång. Men som åter vill jag upprepa som liberal att det börjar i skolan och här finns det åtgärder som behöver göras. Tack som är massiva. Tack för talman. Tack. Då är nästa talare Rasmus Ling, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, det har diskuterats huruvida ungdomsrånen har ökat, hur mycket, om det var värre förr och huruvida brottsoffrens etnicitet är en del av motivbilden eller inte. Alldeles oavsett hur det förhåller sig med det så är varje rån och varje förnedring viktig att ta på allra största allvar. Vi måste skaffa oss kunskap som inte är anekdotiskt, men vi måste också agera här och nu. Från Miljöpartiets sida så vill vi fördjupa det arbete som sker i samverkan med statliga myndigheter och kommunerna för att agera mot grov brottslighet utförda av barn och unga mellan 12 och 18 år. Det kan handla om våldsbrott och rån, men även om narkotikabrott och sexualbrott. Syftet med det är att hitta snabba arbetsformer där konsekvenser för de som begått brott ska visa sig snabbt. Och det är oavsett vilken påföljd det är som utdöms. En avgörande del i det är att tryggheten för brottsoffret ska vara centralt. Den som har utsatts för exempelvis våld eller hot ska ges ett handfast skydd. Och man kan överväga att ta direktnummer eller personlarm. Det innebär att staten genom
myndigheterna, polisen, åklagaren, berörd tingsrätt, länsstyrelsen, aktuell kommun framöver bör kunna avsätta särskilda resurser för det. Kommunerna ska också kunna välja ut skolor där problemen är mer påtagliga och man kan utveckla arbetssätt där det på varje skola kan knytas fast personal från socialtjänsten och polisen. Man ska snabbt kunna vara på plats om personer trakasseras. Mycket av detta, fru talman, går att möjliggöra med nya arbetsformer inom befintlig lagstiftning. Men självklart ska vi heller inte vara främmande för om det behövs förändrad lagstiftning. Och exempelvis är eftervården för dömda enligt LSU en sån del. För ingen så ska fastna i grov kriminalitet. Tack. På Rasmus Lings anförande har Adam Marttinen, Sverigedemokraterna, begärt replik. Ordet går först till Adam Marttinen. Varsågod. Fru talman, lite av en reality check med Miljöpartiet. Anser ledamoten Rasmus Ling att det existerar ett svenskfientligt våld? Och om så är fallet, fru talman, är Rasmus Ling tillfreds med den obefintliga straffrättsliga upprättelsen för just den här typen av hatbrott? Tack. Rasmus Ling, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, rasismen i samhället är ett gift. Rasismen är oacceptabel och måste bekämpas på alla sätt. Rasismen är ju tyvärr allt för utbredd och den finns runt om i samhället. Den är inte avhängig den som föds i Sverige eller någon annanstans, utan var helst den uppstår så måste den bekämpas. Men lagen ska gälla lika för alla. Tack så mycket, Adam Marttinen, Sverigedemokraternas slutreplik. Fru talman, jag får tolka det som att Miljöpartiet ändå ser att det finns ett rasistiskt motiverat våld mot de som anses ha en svensk etnicitet. Och i sådana fall så är det ett fall framåt. Men i sådana fall så återstår ju frågan nummer två. Är Rasmus Ling och Miljöpartiet tillfreds med den obefintliga straffrättsliga upprättelsen i de väldigt många tydliga fall där svenskfientligt har varit ett motiv till just de förnedringsrån som vi bland annat diskuterar idag? Tack. Rasmus Ling, Miljöpartiet. Slutreplik. Fru talman, det är inte på något sätt ett steg varken framåt eller bakåt. Miljöpartiet har haft hållningen att lagen ska gälla lika för alla och att vi ska ta tag i rasism oavsett var den uppstår. Det har varit vår linje sedan vi bildade vårt parti. Det kommer vara vår linje även framöver. Och det ska stå klart och tydligt för alla. Rasismen ska alltid bekämpa var helst den uppstår, oavsett om det är inom Sverigedemokraterna eller någon annanstans i samhället. Tack så mycket. Då var replikskiftet avslutat. Och vi återgår till talarlistan. Och nästa talare är justitie- och migrationsminister Morgan Johansson för ett avslutande anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Och då vill jag bara passa på att tacka för debatten. En av mina poänger här har varit att även om det är så att ungdomsbrottsligheten totalt sett generellt sett verkar ha gått ner de senaste 10 åren så ser vi en uppgång på en del fall, och bland annat rånen som vi nu har talat om under förmiddagen här. Vi ser en uppgång. Det är enligt min uppfattning förmodligen en begränsad grupp individer, men det gäller ändå att se till att sätta in kraftfulla åtgärder från samhällets sida för att bryta detta i tid. Därför att annars så riskerar vi att hamna i en situation där just de här individerna hamnar i en väldigt allvarlig kriminalitet, ännu mer allvarlig kriminalitet framöver. Och det handlar om satsningar på polisen, det handlar om straffskärpningar, det handlar om LVU-lagstiftningen, men det handlar också om att förebygga brotten, det vill säga att fortsätta att gå in med stora insatser när det gäller generell välfärd, men också skola och socialtjänst i de utsatta områdena. Det kommer regeringen att fortsätta med inom ramen för det som är vårt 34-punktsprogram mot gängkriminalitet. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Och därmed är den särskilda debatten om förnedringsrånen avslutad. Och jag får tacka samtliga ledamöter och justitie- och migrationsminister Morgan Johansson för deltagandet. Och därmed är samtliga ärenden på dagens föredragningslista behandlade. Kammaren övergår till